Hej och välkomna till vår kurs i gymnasiedating. Kursen är uppdelad i 5 delar och vi kommer gå igenom den första dejten. Det är såklart en stor grej att gå ut med någon för första gången. Och det första intrycket är väldigt viktigt. Se till att inte se ut som en idiot när hon öppnar dörren. Ett alternativ är att låtsas vara tillfälligt distraherad av något. När du väl upptäcker henne är det ytterst viktigt att påpeka hur fin hon ser ut. Men överdriv inte. Om du blir presenterad för hennes föräldrar är din attityd bra att tänka på. Man kan vara för ointresserad. Och man kan vara för påträngande. När du säger hej då till föräldrarna, återigen, överdriv inte. Det var allt för nu. Nästa gång tar vi bilfärden till restaurangen. Are you ready, Sunny? Axel? Sophie? She is the passionate one. Oh yeah, it's like lightning. Everybody was frightening. And the music was soothing. And they all started grooving. Yeah, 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 yeah. And the man in the back said, everyone attack. And I turned to a ballroom blitz. And the girl in the corner said, boy, I wanna wanna do. I turned to a ballroom blitz. Ballroom blitz. Ballroom blitz. Ballroom blitz. Nothing so